säga hjälpa till med någonting? Nej, det är klart. Jo, du kan ta ner vattnet här om du vill och öppna vinflaskan kanske. Kan du ta med ett par vinglas ner? Mm, vinglasen? Ja, det är klart. Vi har ju gäster. Så, ta ner den karaffen. Det blir jättefint. Så. Varsågod Kurt, du kan sätta den bredvid handen då. Ja, tack. Sådär. Underbart. Ska du få min speciallasagne? Det enda mamma kan riktigt bra. Det är lasagne. Det är det enda du kan göra. Tack. Så, Kurt, om jag får din tallrik här. Den är ganska mycket chili. Det har Elias hällt i också. Så att, det är så... gott. Kan du inte hålla käft?